Och så svensk politik. Idag presenterade Sverigedemokraterna sitt partiprogram. Stommen i det nya partiet, ja, det är medlemmar av den rasistiska rörelsen Bevara Sverige svenskt, den som lades ner 1986. Aktuellt bad författaren Theodor Kallifatides, som behandlat invandrarfrågan både i romaner och debatter, att vara med på dagens presskonferens. Theodor Kallifatides hade läst igenom Sverigedemokraternas partiprogram redan innan han kom till dagens presskonferens. Och han hade sin uppfattning klar. Det här är ett rasistiskt parti, sa han till Sverigedemokraternas 23-årige talesman Anders Klarström. Och han drog historiska paralleller. Har du läst lite historia i skolan? För att det är så precis Hitler talade om sunda människor, frisk Tyskland, frisk ungdom. Vad som är naturligt och vad som inte är naturligt. Du efterlyste historia tidigare. Svaret blev undanglidande. Anders Klarström ville hellre beskriva sin syn på invandringen så här. Rent principiellt sett så är det naturligtvis fullkomligt normalt inslag i ett land att man har en form av invandring. Men däremot så tycker jag det är onormalt när man för en sån extremistisk politik som man för i Sverige idag. Det är alltså flyktingpolitiken vi diskuterar och vi är mycket kritiska emot. Sverigedemokraterna som funnits i ett och ett halvt år har sitt högkvarter på Gotlandsgatan 56 i Stockholm. Men partilokalen hemlighålls. Kontakten med de 2500 medlemmarna, de flesta yngre än 25 år, upprätthålls istället via postbox. Och medlemmarna de vill inte bara att invandringen stoppas. Sverigedemokraterna vill också förbjuda aborter och införa dödsstraff. De vill att kvinnan arbetar i hemmet och att utslussningen från mentalsjukhusen upphör. Men det här är åsikter som inte kommer att gå hem hos svenskarna, tror Kallifatides. Nej, det tror jag inte. Men jag tror däremot inte att man ska låta deras åsikter cirkulera så här. De får tala om vad som helst. Det är ju en annan sak. Men att det ska stå i partiprogrammet att folk ska jagas och så vidare. Det får inte stå i något partiprogram, det tycker jag inte. Vad menar du då att det är för slags människor som kan engagera sig i det här partiet? De kanske vill bevisa något för sig själva. Något sånt på det privatpsykologiska planet. På det sociala planet så tror jag nog att det är för att använda amerikanska uttrycket, det är en grupp losers alltså, som samlar sig. Det kan inte vara något annat. En grupp förlorare, säger du? Ja, just det. Ja, har man inga bättre argument att komma med så kan man ju säga sånt också.